Ja, välkomna då, och det första vi ska göra är att titta på topologin som vi har här i bilden. Så här ser topologin ut för den här träningsskillen, och det första vi kan se är att vi har en länk här mellan router 2 och router 1. Den där länken ska vi använda PPP med SHAP-autentisering på. Länken bredvid mellan router 3 och router 2, den länken här borta. På den länken så vill vi ha vanlig HDLC, det vill säga det som är standard när vi startar igång routrarna. Länken mellan R1 och R3 här nere, den där länken vill vi ha frame relay på. Så där har vi alla tre varianter av serielänksprotokoll. Och sen vill jag ha routing här också. Jag vill använda mig av OSPF som routingprotokoll. Dessutom ska den här router 1 agera DHCP-server och dela ut adresser både till nätverket där PC1 sitter och nätverket där PC2 sitter. Utöver detta så ska vi ha lite accesslistor och sånt där också, men den dagen, den sorgen. Jag har gjort än så länge så mycket att jag har kopplat upp topologin och jag har kopplat in datorerna och satt att dessa datorer använder DHCP för att få sina adresser. Det första vi vill göra är att sätta interfaceadresser i den här bilden, så vi börjar med router 1. Och på router 1 så går vi in på, vi kan börja med fast Ethernet-interfacet, och så säger vi adressen 192.168.1.1 där. Masken berättar att det här blir ett CNET, och så startar vi igång det interfacet. Nästa interface på router 1 är seriella interfacet som går upp till R2. Så vi hoppar till det seriella interfacet som går upp till R2 och ger den en IP-adress på 172.16.0.2. Masken anger att det här är ett 30-nät, och så startar vi igång den där länken. No shutdown. Slutligen har vi ett serielänk som heter Serial 001, så vi hoppar till det sista serieinterfacet som vi har. Det interfacet ska vi vad det lider köra frame relay på, och i dagsläget så vill det bara ha en IP-adress 172.16.0.9. Slutligen så tar vi och på det här interfacet och berättar att det här är en DCE-ände, så clock rate 128 000 fungerar bra som en serielänkshastighet. Därefter en no shutdown, och vi ser att länken bör gå upp vad det lider. I alla fall strax när vi har konfigurerat andra änden. Vi kommer till router 2, och router 2 har bara två stycken seriella interface, så vi tar väl och konfigurerar dessa. Interface serial 000, och det här interfacet ger vi adressen 172.16.0.1. Även det här med en /30-mask. På den här så ska vi låta båda sidor vara DCE-ändar, så vi ger en clock rate och vi ser att interfacet går upp. Vi hoppar till den andra serielänken och ger den en IP-adress på 172.16.0.5. Även den här ska vara en DCE-ände, så vi säger clock rate 128 000 och avrundar med en no shutdown. Det som återstår nu är att konfigurera R3, och för R3s del så har vi då i det här fallet tre interface. Vi kan börja med fast Ethernet-interfacet, och vi ger fast Ethernet-interfacet adressen 192.168.2.1 med en /24-nät. En no shutdown på det där, och vi kommer till nästa interface. 000 som då är interfacet som går till R1, den som ska bli en frame relay länk. Vi ger en adress 172.16.0.10 och berättar att det här är en
ett 30-nät. Efter det där är färdigt. No shutdown och interfacet går upp. Och vi beger oss till det sista interfacet som går upp till R2. Ger den här en IP-adress på 172.16.0.6. Och en now shutdown senare så ser vi att vi har i topologin full konnektivitet. Jag kan inte naturligtvis pinga någonstans i den här bilden eftersom pingen, för att den ska gå fram, så bör vi ju ha någon form av routingprotokoll. Det har vi inte, så interfacen är uppe. Vi ser i bilden att alla interface är gröna och det var så långt som jag skulle komma i den här delen. Så nu har vi alltså fått upp alla länkar.